till stor konst i Sverige. Mannen som kan förvandla sig till vilken kvinna som helst. Kostymskaparen och artisten Christer Lindarw. Och medarbetaren Lars Hassel. Hej! Välkomna killar. Varsågod och sitt i soffan. Tack. Det är så vackra färger så det är nästan självlysande. Ja, jag tänkte jag skulle vara lite diskret. Vad står det på kinestecknen? Mors eller vad då? Jag vet inte riktigt vad det står. Jag trodde du kunde det. Här ser man vad det står i alla fall. Ja, där står det. Pure sex. Pure sex. Ja. Ja. Var sak på sin plats, så att säga. Ni två jobbar ihop i After Dark och det har ni gjort ganska länge. Du har varit med ganska länge i showen också. Ja, ett par år, 5 år nu ungefär. Mm. Ja du Christer, vi ska gå direkt in i den fasansfulla utvecklingen vid ett tillfälle. Då det faktiskt började ganska städat. Det gjorde du ju. Men sen barkade det åt. Helvete. Nej, jag vet ja, inte nästa. Riktigt. Jag har inte sett det så jag vet Nej. Inte hur det blir. Ja, men nu ska du få se det. Ja. Håll andan. Andas. Nu ska vi se det. Stjärnan från After Dark, Christer Lindarw, har blivit medbjuden på vad han tror är traditionellt skotskt bröllop. Han har lurats med av sin gode vän Lars Hassel som har sagt att det är väldigt viktigt för honom att Christer följer med på festen. Efter långvarig övertalning ställer Christer upp. Han följer med Lars till bröllopsfesten och efter ett par graciösa limbosteg, ja, vi får visst höja ribban lite grann, så gör Christer sen entré till en fest som kommer att bli ett minne för livet. Hello. Sorry? Oh, Christer. Ah, Peter. Hello. Din bordsgranne verkar ju väldigt beskedlig, Christer. Men vänta bara tills han fått lite innanför västen. Jag tror förresten att han har fått tillräckligt redan. Sorry? Peter. Kommer just fit. That's enough, Pete. Love the color, right? Well, I like to be discreet, you know. Yep. Yeah, det här är en sån här, de har en whisky-tävling som för oss igår. Det var en sån här gammal tradition också. De här har suttit där, de har suttit där jättelänge innan bröllopsgästerna kom till. Så de dricker tills en åker ut, eller liksom en vinnare kvar. Ja. En helt vanlig skotsk whisky. De målade om här efter bröllop. Ja. Jag tror att det inte tog över. Alltså, det är en sån här gammal kulturbyggnad här. Ja, visst. Thank you.
traditionellt skotskt bröllop är inte riktigt samma sak som ett svenskt. Det är bara att inse. Jag tänkte, hur galet kan det bli på ett bröllop? Jag menar, traditioner av olika slag, men det här var ju... Ja. Och vad var det som var värst nu då? Ja, jag vet inte, jag tog ganska mycket knäppa grejer på grund av att jag hade ju då ställt upp på Hassel som hade sagt att du måste följa med, det skulle betyda mycket för mig och de vill så gärna att du följer med på det här bröllopet. Ja, du kände ju inte en käft. Nej, jag kände ju inte en människa, va? Det var ju bara för Lars skull som jag förde med då. Ja. Till slut, efter mycket övertalning. Jag var ju väldigt tveksam på... Och så tar med en absolutist på ett fylleslag, alltså. Ja. Men så tänkte jag när jag väl var där att okej, ja, skotska traditioner här, man skulle doppa händerna i någon slime först. Och man skulle torka av sig och så limbo. Och det var massa... Ja, limbo var ju inte så skotskt, så det störde. Nej,